Hej hej allihop och välkommen till min kanal. Mitt namn är Jumbomail och välkomna till en ny serie som jag tänkte skulle starta på min kanal Cities Skylines. Det är ett spel som är en kopia kan man väl säga utav SimCity nästan. Eller kopia är fel att säga att det är, men det är ett SimCity-liknande spel. Är de mer rätt ord egentligen. Och det har väl funnits en vecka ungefär på Steam och jag tänkte jag skulle prova på lite. Jag har väl själv bara spelat någon timme utav spelet bara för att testa på lite och se hur det fungerar. Men vi tar väl helt enkelt och vi tar New Game här och tittar vad det finns för banor att välja på. Och vi har en lista här till vänster då med olika banor och välja på har vi. Och om vi tittar här nere sen så har vi här på vänster sida så har vi olika naturresurser som finns i banorna. Och sen kan vi se här hur mycket vatten det är i banorna. Och sen här kan vi se vad det är för trafik kopplad till de här banorna också. Så det finns flygplan, fartyg, tåg och bil. Och det är tydligen motorväg också. Så det är lite, det finns lite olika saker att tänka på. Och sen står det även här nere också hur mycket av banan som det går att bygga på. Det vill säga att det kanske är mycket vatten i en bana och då går det inte att bygga sådär jättemycket. Så den här banan går det bara att bygga 57% utav sig nu. Sen här exempelvis i Two Rivers som vi tittar så finns det ingen båt. Eller ingen hamn går det inte att bygga. Det finns inga fartyg som kommer till den staden exempelvis. Men jag funderar lite på vad vi ska välja för någon. Den här riveran ser ju rätt så. Om vi tittar lite här. Det går att bygga 76%. Det finns inte mycket vatten. Men det finns ju vatten och det finns alla naturresurser. Och vi har tillgång till både flyg, båt, tåg och motorväg. Jag tror vi tar den faktiskt. Testa på och se var vi kommer hamna någonstans. Som sagt, jag har själv inte spelat jättemycket. Men jag tänkte att vi ska väl... Jag ska väl visa hur jag brukar göra i alla fall när jag börjar spela sådana här spel. I och med att SimCity har ju spelat innan och det är väl ett liknande spel. En sak vet jag i alla fall. Och det är det att... tittar vi utanpå de här områdena nu. Nu kan vi bara bygga innanför den här fyrkanten. Men efter att vi kommer att expandera och gå upp i level på staden som man kan göra som också kommer visa. Det är för att man ska kunna bygga mer saker så kommer man kunna köpa landområden här runt omkring. Den här fyrkanten så att man kan expandera staden. Som exempelvis så har vi inte tillgång till tåg nu men jag antar att det är järnvägen som ligger här va? Jag undrar fan inte är det. Nu ser jag nu att vi har två kopplingar in till staden med väg har vi. Det var ju också lite intressant. Och här är det väl... Och det var motorväg där. Jag var inte säker på om det var där. Men jag tror vi ska... Ska nog börja bygga i den. Nej, det blir nog lite dumt. Vi ska nog börja bygga i den här änden utav staden. Den här delen utav vattnet tror jag. Sen får vi ju bygga broar och sånt över. Jag glömde pausa direkt. Det gör man med mellanslag. Nu ser vi om vi inte kan bygga lite. Och jag brukar göra så att jag brukar dela in det lite. När jag bygger sånt här. Så vi börjar med att bygga en väg.
det finns olika vägar och bygga här om vi tittar, men vi kan bara bygga vanlig väg först. Men det har jag lärt mig, för att låsa upp de här andra vägarna sen så tar vi bara och bygger en liten plätt sådär utan den vanliga vägen, och så tar vi upp och river den igen, för den vill vi inte ha där. Så låser vi upp några mer vägar här som vi kan bygga. Så bland annat motorväg kommer vi låsa upp. Fyrfilig motorväg. Och stor motorväg också, ser det ut som A6 filers motorväg. Sen har vi en rondell här också. Jag antar att här sen kommer det väl vara... Ja, det kommer vara större och flerfiliga rondeller, ser det ut som. Men till att börja med så i alla fall så ska vi ta och koppla samman här. Ska vi göra för så att bilarna kan köra runt här ifall de vill. Och sen som sagt så brukar jag göra så att jag brukar dra en väg rätt igenom här, vill jag göra. Bara koll på hur mycket det här kostar nu bara. Så att det inte drar iväg för mycket. Får bygga en till. Pengarna som jag har förresten har vi här nere. Bankbalans. Och sen här har vi mycket invånare vi har i staden. Och den här staden heter Springdale tydligen. Jag kunde ju döpt om den innan, men det glömde jag visst bort. Men i alla fall. Jag brukar göra så att när jag spelat, jag brukar dela in det här i olika sektioner. Så jag brukar ha, försöker ha bostäder och butiker i en del. Brukar jag ha. Sen brukar jag vilja ha industrier i en del. Jag tänkte vi skulle ha här uppe. I och med att från industrierna så blir det både buller och avgaser. Och det vill man inte ha i ett bostadsområde. Så det tycker inte de om som bor i bostadsområdet sen. Men vi gör så här att vi tar en fyrfilig väg och... Nej, det gör vi faktiskt inte än. Vi tar en vanlig väg och kopplar samman in till den här vägen gör vi. Sen ska vi börja bygga våra bostadsområden här nere. Och då brukar jag ta den här fyrfiliga vägen direkt. Den här huvudvägen sen kommer vi byta ut mot en större väg. Kommer vi göra så nu, kommer vi behöva göra det. Men de här vägarna in i bostadsområden ska vi redan ta nu och fixa till. Och sen om ni tittar här nu med mina drag så blir det som blåa streck. Det blir nästan som kvarter om man ska säga. Gör det, och jag tror vi kommer ta och göra någonting sånt så att vi gör tre sådana varje här. Sen vill jag att de här ska ligga så nära varandra som möjligt. Det ska inte vara något mellanrum mellan. Så där. Nej, inte där. Nej, det blir för nära. Och nu kommer det vara en ruta emellan där. Där! Så, och sen gör vi en till. Sådär. De här vägarna kommer ju inte behöva uppgraderas sen då. Sen när husen börjar bygga här. Men den här vägen sen kommer vi behöva göra det. Sen när det blir en stor stad där, alltså vi säger. Och sen här uppe vill jag ha industrier då. Då. Vi tar den ända ut dit så att det blir... fyra där. Sen för att bygga de här zonerna då så trycker vi på den här knappen. Och de här gröna som vi har här är bostadshus. Är det. Och det finns olika sätt att välja hur man vill placera ut de här husen. Antingen så har man den här färgkannen och då väljer man hela de här områdena och bygger på. Ja, jag vet att det är pausat. Sen har vi det här Marquise och då kan man dra ut så här vart man vill att
det ska bygga. Eller så kan man ta den här som heter Small Brush. Och då väljer man bara de här. Då väljer man här ruta för ruta vart det ska byggas någonstans. Sen har vi den här Large Brush. Då blir det som en cirkel så här man väljer vart man ska bygga. Jag tror vi tar och kan ta och bygga lite affärer där kan vi göra. Blåa är affärer där. Och sen ska vi se om vi inte kan ta och bygga. Ja, nu låste vi upp ekonomipanelen också. Nu ska vi kika lite på sen vad det är för någonting. Så här, gult då är industrier, det tar vi och bygga där uppe. Men för att vi ska kunna få det här och fungera så måste vi även ha för att de ska börja bygga här på de här områdena så måste vi även ha vatten, el och avlopp. Och vi börjar med elen kan vi börja. De alternativen som vi har att bygga nu med vindkraftverk och kolkraftverk och vi kommer ta kolkraftverk nu i början. Kommer göra. Och det vill jag ha här uppe. Just det, det måste man ha en väg kopplad till, ja. Vi kan ta och bygga en vanlig grusväg ut här bara. Så. Och det här kommer även den föra oljud och sånt. Det är därför jag inte vill ha en mitt i staden. Där kan vi bygga den. Sen ska vi se till att de här husen får el också. Då tar vi det här powerline. Och det som har el nu, det är det som är blåmarkerat i den här rutan. Så ni ser här nu när vi drar de här stolparna ner här så kommer det bli blått sen också efter en stund när det här kommer igång. Nu är det pausat. Sen kan vi dra en powerline då också. Ända ner hit tänkte jag säga. Det gör vi inte alls. Vi drar den på andra sidan vägen gör vi. Drar den på den här sidan vägen. Sen drar vi som små instick här. Den här powerlinen kommer vi riva sen. Kommer vi göra, den kommer inte behövas hela tiden. Så då har vi elen fixat. Då ska vi fixa vatten. Och vatten får man genom här water pumping station. Och en sak som är viktigt att tänka på. När man bygger de här vattenstationer. Det är att tänka på vilket håll vattnet i floden rinner. Som de här pumpstationerna exempelvis ska man försöka ta vattnet så långt upp som möjligt ifrån. Och även den här avger ju rätt mycket ljud så den bygger vi långt ifrån samhället. Sen för att vi ska koppla vatten till husen och det så tar vi den här waterpipe. Så tar vi och drar det till de här områdena där vi vill ha vatten. Och det är likadant det. Ni ser att det blir som en blå kontur runt om. Och det som är innanför den här konturen har vatten. Vi drar den ner. Ja, vi kan dra den ända ner dit. Sen måste vi göra som utstick här då bara för att när vi gör här på vägen så får vi nog med rätt mycket, ja. Så. Får vi ta och göra ett ännu längre upp här. Så. Sen ska vi fixa avlopp också. Och då får vi ta den här water drain pump. Och den ska man egentligen ha så långt ifrån. Lite så långt ifrån. Men man ska se till att man har den nedanför den här vattenstationen som vi byggde för det här är skitvatten som kommer ut, det vill säga avloppsvatten.
Så sätter man den här ovanför den vanliga vattenstationen så kommer det här skitvattnet åka ner för floden. Och då kommer den här vanliga dricksvattenstationen suga upp det här och då kommer det hamna i det vanliga vattennätet. Det vill säga där man dricker utav och duschar utav, och det vill man inte. Så den här ska man försöka ha nedanför vattenstationen. Vi sätter den. Där kan vi sätta den. Sen ska vi även koppla den samlas med det här vatten- och avloppsnätet. Så. Så där. Sen kan vi ta och sätta igång. Ja, just det. De hade ingen el där. Jag får nog ta och se till att de får. Eller jo, den har el. Så där. Ska vi se om det inte börjar byggas här snart. Oh, det börjar byggas direkt här nere. Börjar det byggas hus. Kan nog nästan ta och speeda upp tiden lite, tror jag. Det gör man här nere. Titta vad det byggs. Och det här är ju vanliga hus då som byggs. Eller ja, villakvarter. Och de här husen kommer ju expandera sen också. Och blir skyskrapor och sånt ju mer staden växer. Och sen här så ser man då befolkningen i staden. Och sen här ser man hur mycket folk som flyttar in per veckodag. Och sen här har vi hur mycket staden går plus och minus. Men just nu så går staden minus i och med att vi får inga inkomster. Och inkomster får man ju utav skatter i staden. Och i och med att det knappt bor något folk så får vi knappt in några skatter. Men ju mer folk flyttar in, ju mer kommer vi få koll på det här med ekonomin. Ska vi se, har det börjat byggas? Ja, lite affär har det börjat byggas här nu. Också. Här är en hamburgerrestaurang. Popsoda står det där. Är det någon matbutik kanske? Eller restaurang? Nu ser jag, har vi redan 260 personer som bor här. Ser jag, det börjar byggas någon industri. Och vi har redan börjat få bilar också som kommer in här. Och det kommer mycket bilar in. Det är mycket folk som vill flytta hit direkt. Ja, lite industrier har allt börjat ploppa upp här. Men vi ska se här på den här powerlinen förresten. Jag tror att det gjorde lite fel här. Får nog ta och... Kan vi inte riva den? Så där. Och sen så... drar vi han dit, för det här, nu kommer inte de ha någon ström där. För det är det som är lite problemet också faktiskt, det är det att när man bygger sådana här powerland så tar ju det ut av den här marken. Som man vill bygga på, men ju mer, ja ni ser, nu har de fått tillbaka strömmen här. Man har fått, när det inte är någon ström så är det sådana här blixt över. Men nu har någon ström. Så det är bra. Vi kan nog ta och sakta ner den här lite, tror jag. Nu kommer inte så där jättemycket minus redan faktiskt. Det är bra. Och det finns gott om platsen är fortfarande att bygga på. Och sen här nere så ser man förfrågan utav marker, vad folk behöver helt enkelt. Som just nu så är det mest, eller vad det är, efterfrågan efter för mark. Så just nu så är det efterfrågan utav lite industri. Men jag tror inte att det finns lite plats här kvar att bygga på dem fortfarande. Så jag tror vi tar och lugnar oss lite med det. Men vi
Staden och affären börjar snart gå plus i alla fall, och det är bra. Och jag undrar om vi inte ska försöka bygga lite mer bostadsområden här nere faktiskt. Redan nu. Vad ska vi göra? Frågan är ju, kan vi koppla samman? Aj, det går inte att dra en väg där ute, det var synd. Inte ens ifall vi... gör någonting sånt här så går det inte, va? Nej, vi hamnar utanför där. Ja, det var ju lite synd. Men vi kan nog koppla samman så mycket som vi kan i alla fall. Ska vi nog försöka göra det. Går inte koppla samman någon. Vi fortsätter ända ut med de här då. Så långt som går. Och sen bygger vi. Sådär. Klarade vi vårt första uppdrag. Det tänkte jag precis visa faktiskt hur man, vart det man hittar någonstans. Men i alla fall, det vi kan göra nu också. Nu har vi låst upp lite mer saker. Så nu kan vi bygga skola, sjukhus och soptipp kan vi bygga. Och sen kan vi även ändra våra taxer lite och ta lån kan vi även göra. Men jag tror att det blir någonting för nästa avsnitt faktiskt. Jag tror vi tar och rundar av det här avsnittet här. Och om ni gillar den här serien, tryck på tummen upp så att jag ser det, så att jag vet ifall jag ska fortsätta med den eller inte. Eller skriv en kommentar vad ni tycker om serien, och skriv gärna ifall ni har spelat innan och ge mig tips för hur man ska göra. För som sagt, jag har ju inte spelat City Skylines innan någonting knappt. Utan jag har ju mest refererat till SimCity-spelen. Och som sagt, jag tror vi tar och avslutar där, så jag vill tacka alla som har tittat på detta avsnitt. Och så hoppas att vi syns igen i nästa. Och så skulle jag bara vilja avsluta videon med att säga hej då.